Hej hej, kära barn, idag ska bubblorna blåsa upp ballonger. Först vi börjar med Bubu. Bubu! Vilken ballong vill du ha? Den röda ballongen. Ja, jätterolig! Ta den. Nästa är Dada. Dada. Vilken ballong ska du ha? Den gröna ballongen. Jättebra. Baba. Du ska få brun ballong. Nästa. Dudu, vilken ballong vill du? Den blå ballongen. Till dig. Bibi. Du ska få en gul ballong. Ah, jätterolig. Och Didi, du ska få en lila ballong. Vi kan nämna en gång till alla färger. Röd, grön, brun, blå, gul och lila. Hej då alla barn, hej då babblarna, vi ses nästa gång, vi ses! Hej hej kärman, så idag ska vi välja, vi ska leka med balloner. Ni ska välja själv vilka balloner ni gillar. Okej, jag ska börja. Okej, så är det bra vilka ballon vill du ha? Jag vill ha den röda ballon. Okej, ta den. Okej. Där, Zoe. Och ta din ballon. Jättebra. Vem är nästa? Jag vill ta den brun ballon. Okej, ta den brun ballon. Okej, jag kommer. Bruna ballongen är ny. Jag ska ta en brun ballong. Okej. Ha så fint. Lena man. Vilken ballongen vill du ha? Vilken ballongen vill du ha? Jag kommer att ta den gula ballongen. Okej, ta den. Karin kanin, vilken ballong vill du ha? Den gröna. Okej, gröna ballongen är din. Greta Gris, du är klar, men du har ingen val. Du ska få en blå ballong. Okej, jag är glad. Okej. Hoppas, kära barn, gillat alla ballonger och ni har lärt dig färger. Vi kan se en gång till. Zoe Zebra, vilken ballong har du? Röd. Ja, det är röd. Hasehund, vilken ballongen har du? Jag har brun ballong. Okej. Denna man, vilken ballong har du? Jag har ett lila ballong. Okej. Emily Elefant. Vilken ballon har du? Jag har gul ballon. Okej. Karin kanin, vilken ballon har du? Jag har den gröna ballongen. Okej. Och Greta gris, vilken ballon har du? Jag har den blå ballongen.
Jag hoppas du inte ledsen. Nej, okej. Jättebra, hoppas att ni gillade Greta Gris hennes vänner och deras ballongen. Vi ses nästa gång. Hej då. Hej då.